Tack. Tack. Nästa replik har begärts av Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, apropå det här med tak strax under himlen. Jag läste häromdagen i någon annons att Sverige behöver överväga ett flyktingtak. Behöver överväga ett flyktingtak. Det var en annons från Moderaterna. Det var Moderaternas gruppledare som uttalade sig i den. Det låter ju bra. Att man till slut har insett att det kanske finns ett behov av ett tak. För inte så länge sedan så uttalade sig Moderaternas migrationspolitiska talesperson om ungefär var detta tak skulle kunna tänkas ligga någonstans. Han talade om 30 000 asylsökande per år ungefär. Det är en mer normal nivå än idag. 30 000 asylsökande på ett år. Hur många är det på 10 år? Väldigt många. Herr talman, min fråga, och den är väldigt enkel till Ulf Kristersson, är var ligger Moderaternas flyktingtak som man nu ska överväga? Tack. Ulf Kristersson, varsågod. Herr talman, jag har många gånger sagt att svensk migrationspolitik har i decennier varit principlös och ogenomtänkt. Vi har aldrig tänkt igenom den här svåra ekvationen där Sverige tar sitt ansvar för allt elände i världen som ett rikt land. Där vi samtidigt tar hela ansvaret hur det går för integrationen i Sverige. Där vi både ställer oss frågan, vad bör vi erbjuda för att hjälpa människor i nöd? Och vad behöver vi i Sverige som vi inte redan har? Det här är svåra saker. Ert svar är ju alltid, ingenting. Stäng världen ute. Vårt svar är att det här är svåra saker. Låt oss ta det på stort allvar. Jag ger ett rätt. Många röstade på ditt parti därför att man var mycket missnöjda med svensk dålig migrationspolitik. Jag förstår dem. Men Sverige behöver världen. Sverige är en del av världen. En genomtänkt migrationspolitik är själva förutsättningen för en fungerande integrationspolitik. Den tycker jag att vi nu har. Vad Tyskland visar oss det är att det finns en gräns för hur mycket man klarar. Och det har vi också lärt oss. Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Ja, talman, den insikten är värdefull, men den är inte jättevärdefull om man inte samtidigt förstår var taket ligger någonstans. Om jag uppfattade Ulf Kristersson rätt så sa han att jag tycker att vi ligger bra idag. Förra året så beviljade vi fler uppehållstillstånd än någonsin tidigare, med undantag ett enda år. Förra året. Alltså den här myten om att Sverige har stängt gränserna, den här myten om att vi nu har tagit ansvar och så vidare, det är bara en skimär. Så är det ju inte. Invandringen fortsätter i oförminskad takt om Ulf Kristerssons flyktingtak så kommer vi att få cirka 30 000 asylsökande till Sverige per år plus lika många anhöriga. På 10 år, Ulf Kristersson, så är det över en halv miljon människor ytterligare. Var ska de bo någonstans? Vilka jobb ska de ha? Vilka skolor ska de gå i? Vilka sjukhus ska de ligga på när de blir sjuka? Du måste kunna svara på det om du samtidigt påstår att du tänker ta ansvar för invandringspolitiken. Tack. Ulf Kristersson, varsågod. Herr talman, jag tror inte jag gjort någon hemlighet av att jag vill att Sverige ska ha en stram migrationspolitik för att klara integrationen. Det är absolut nödvändigt. Vi måste se till att människor som kommer hit kommer i arbete och försörjer sig själva. Det betyder att vi inte kan göra om gamla misstag. Det betyder inte att Sverige ska vara ett slutet land. Det ska inte vara ett stängt land. Det skulle få förödande konsekvenser för allt annat som vi tycker är viktigt i Sverige. Man måste kunna komma till Sverige och bidra, komma till Sverige och arbeta, komma till Sverige och göra nytta. Vi har lärt oss den hårda vägen att en ogenomtänkt migrationspolitik skapar stora problem i ett land. Jag tror att den läxan har gått fram. Vi kommer inte medverka till att Sverige återgår till en migrationspolitik som skapar de problemen. Vi kommer heller inte medverka till att Sverige sluter sig inom sina gränser och vänder ryggen till resten av världen. Tack.